Ja, den här synen först, där Charlotte Kalla drar ifrån Lechtenmäki, hur är den? Ja, underbart. Hon är otroligt stark, Charlotte. Hon är alltid stark, men hon är i sån här form, då är hon inte lätt att hänga med. Stark var ju du också, vi såg hur du tappade på Ropponen och kom tillbaka sen. Vad hände? Ja, alltså mina tankar var så att jag ville att vi skulle köra för medalj och försöka säkra den när det var ganska långt bak, som de andra två tjejerna, Ida och Anna, hade fixat. Men jag kände att det här går lite för fort, så jag tänkte att jag säkrar medaljen och inte spränger mig om de kommer bakifrån. Men sen kände jag på slutet, sista backen, att hon är lika trött som jag är och känner mig lite starkare på platta partierna än vad hon var. Så då tänkte jag att det är bara att satsa allt så Charlotte kan få köra om silvret. Du var lite spänd inför känslan efteråt nu. Ja, så den är underbar. Jag var otroligt, otroligt nervös. Och det blev ju en speciell uppladdning, och det känner man ju innan att man är nervös men så otroligt gärna vill. Och det, alltså när man står där nere och ska starta med det här publiktrycket, det är som otrolig känsla. Tack.